Då vill vi passa på att ta vinsterna i dagens lotteri. Och då har vi en tredje vinst på nummer 97, en andra vinst på 40 och en första vinst på 16. Alltså en tredje vinst på 97, en andra vinst på 40 och en första vinst på 16. Oh!
Anton Eriksson. Yeah!
Yeah!
nummer 7, Anton Eriksson, gör ställningen till 26, Hildan. Thank you.
Daniel.
Och då har vi ställt upp nästan.